Hej! Jag skulle vilja framföra mina varmaste tack till alla som pantar sina flaskor. Antingen på ICA Supermarket direkt på Valen i Trelleborg. Eller som lämnar flaskorna och burkarna till mig hemma i Beddinge så att jag kan ta dem dit och panta dem. Där har man möjlighet att donera sina pengar till den här fantastiska skolan i Dixgov och till de här barnen som då får en möjlighet att gå i skolan. Och det betyder så otroligt mycket för dem naturligtvis. Men även för mig, och jag vill att ni alla ska veta att det skapar en framtid för dessa barnen som är större än vad vi kanske kan föreställa oss. Så därför skulle jag vilja på mina vägnar och barnens vägnar framföra ett stort tack. Och jag kommer att göra det på engelska nu också så att barnen förstår att vi tackar här bakom. So, I would like to, on the behalf of me and the children, say a very big thank you to you all. Thank you.